Ja, det finns dunbolster då på våning 2 i så fall. Mm, fram till klockan 12. Inga problem. Ja. Tack så mycket. Du, jag ska titta på en säng, förstår du. Jaha, ja. Då har vi enkelsäng. Jag har träffat en flicka som heter Pussy, förstår du. Så jag tänkte bjuda på en riktig själavandring. Då har vi här en flicksäng från Ljungby. Jag tittar. Prisgrupp blå med duxmadrass. Får man provliga, hör du? Man. Mm, självklart. Ja. Det finns... Här kommer man i självsvängning. Jag visste, jag tänkte på en sak. Skulle du möjligtvis kunna ställa dig på alla fyra här i sängen? Ja, nej, det trodde jag. Ja, sådär. Nu är alltså du min flickvän Pussy, förstår du. Ja, du står här på alla fyra i sängen och längtar och trånar efter mig, förstår du. Jag visste, ja, du vill sova, men kan du sova? Du bara längtar. Du vill ha mig, förstår du. Ja. Ja, och då så, då händer följande scenarion kommer här. Så. Ja. Jag går fram till sängkanten, förstår du. Och så drar jag upp i dån och blottar lilla halsläkaren. Och så säger jag följande här. Med blåsar här. Pussy Nilegård. Det är jag. Papageno. Ridån går upp. Så. Blås i trollflöjten här. Ja, vad säger du om den tisdag där? Vad tycker du om det? Jag vet inte. Det är inte bra. Det sitter inte bra. Det är inte bra. Stäng upp! Jag var inte bra, men du var bra. Du var jävligt bra. Du var skitbra. Vi har ju fler sängar på våning 2 i så fall här nere om det skulle kunna vara intressant. Jag tänkte på det. Jag visste!